Det ska ju vara i alla platser där... Alltså med namn, med namn. Det är det här då. Shifty Shops. Hmm. Där, här uppe, bakom, bakom. Ja, det här, nice, nice, nice. Klart. Jag vet inte om du kollade på dem innan vi hoppade, men... Ja, är det, jag tänkte bara, varför är det 17 människor här när Krakers? Yes, det är uppdrag. Vad för uppdrag är det då? Döda bara, tror jag. Ah, okej. Okay. Ja, men det låter bra. Jag kör röda lada med dig, alltså. Det gör jag vi egentligen. Jag vill inte från botten. Typ 35 personer, alltså. Kul att jag ramlade längst ner i hela... Ja, men det är lugnt det här med dig. Inget vapen. Jag har 15 fot. Jag har en HR, alltså. Jag har en nade bara. Där är en snubbe du kan ta. Han hade någon Rocky Riser. Ja, jag har någon till här. Såg du snubben? Ja, det är någon med... Det är någon som pushar. Ja, där. Är det där? En till, där ute, samma ställe. Åh nej, jag har 8 på spår. Jag missar allt. Nice mannen, jag behöver bara gå och ta ett vapen nästan. Ja, jag hör. En bakom oss också. Oh, nice, mannen! Jäklar, vad fint snackt här, alltså! Jag har noll skott, noll skott! Jag har 75 snäskott. SMG-skott, ett skott har jag på min där. Asså, shit. Det finns en kista borta. Ja, oh, jäklar. Ja, det är Kams, alltså. Kasper, tjena, välkommen, mannen. Min skön har jag här hos. Åh, en AR med. Eller var det din AR? Nej, det var det inte. Ja, det var det. Den är ett skott lite, alltså. Så att den ingen vill ha. Jag har en sån här hunter här förlåt. Nu får vi se lite magi alltså. Jag ska göra mitt bästa. Ett skott. Och en dröm. vänta, här har du. Där resten. Thank you. Jag glömde bort dem, jag bara väntar inte. Jag är så låg med. Något är fel. Alltså det har varit hur mycket människor som helst här. Så det är fortfarande. Ja, north typ. Här var någon sån där challenge man ska... Ja just det, man ska besöka mitten. Åh, oh, jag fick han! Nej. Nej, det är bra. Så bra spenderat på ditt ett skott. Ja, okej. Jag drog faktiskt 2. Ja, nej, då är det inte tillbaka. Jag tar tillbaka skott. Det var dåligt. Ja, vänta, de båda dödade. Nej, va? Det borde ju vara en kvar. Jag känner också det, men det var någon som dog av en granat, alltså. Damsugan! Ja, men typ, alltså. Jag måste hila lite. Men var ingen... Tjena Johan, tjena Tupac, man. Det känns som det var. Tjena William, alltså. Tjena alla som säger hej, förlåt om jag inte hinner med. Vad sa du, man? Ja, det känns som att det ska vara till här, alltså. Det är bara ja, att alltså... någon som gömmer sin buske eller något. Han borde ju vara här någonstans, tycker jag. Eller hur, vad konstigt. Ja, vi får bara lita på att han är snäll och inte kommer tillbaka och skjuta oss ändå. Ja. Och det finns en legendary, ja... Alltså Scar för 500 brick, men jag vet inte, det finns inte mycket sten här direkt. Men du hittade en där borta med, va? En Scar? Ja, en Famas. Famas var det. Nice, nice. Så jag snodde. Vill du ha en blå AR förresten? Eller vill du ha guld Famas? Nej, jag kan ta en blå AR. Nice, man. Nej. Och du har inga skott över? Jo, det har jag nog lite grann här. Ja, ah, sweet. Alltså det blir ju alltid så kaos när så här alla... Nice, tack så mycket. När alla där står bara energi på samtidigt som du. Ja, det finns inte blod till alla liksom. Nej. Grön pump över det? Nej, jag kör tack nu faktiskt. Nice money. Den har varit lite snällare ja, också... på senare tid. Ja, men det har den. Alltså det finns ingen jobb att missa pumpskott och bara stå där och kolla på dem så här 2 sekunder när man väntar på att skjuta så. Man bara, snart jag skjuter, inte, nej, nu så. Och så missar man det igen och bara, ja, skit. Det är vidrigt alltså. Det är folk i Tomato Town typ. Tomato. Det löser du, Emily, det är inga problem. Easy peasy. Jag hjälper dig. Kell, grattis till 7K. Tack, mannen. Det är helt insane. Är det de som står uppe i byggnaden, eller? Är det någon som... Ja, det är de som... Förlåt, Ludvig. Jag kan inte hälsa till från allihopa. Jag är ledsen. Vet du vad jag menar? Nej, vilken sa du? Trädgrejen. Eller? Nej, jag ska bara tro... Ja, det var där han var innan, men han hoppade ner innan. Ja.
Ja, men vi går och förstår hans dag då. Borde vinna tillbaka till sviken också. Det tycker jag. Playground, de tog bort det, ja. Frågan är när det kommer tillbaka. Alltså, de sa att inte skulle komma tillbaka till... Ja, oh, det här, han står ifrån mitt buskarna. Ja, oh, snyggt. De sa att inte skulle komma tillbaka typ idag eller morgon. Ja. Men förhoppningsvis jättesnart. Vi håller tummarna för det. Ja. Så jag tog skaren där, du hade... Ja, ah, nej, jag tänkte att du fick bestämma på några skaren. Rätt fram. Ja, det är fint. Ja, där. Så är det oss, eller? För vi sitter lite i obesitse. Jag tänker att vi drar upp här, kanske. Ja, wow. Så bygger som en kratta, tydligen. Ja, men det tror man mycket träd, alltså. Var försvann de? Jo, de har hoppat ner. De är där nere. Ja, där. Ja, de är inte bäst, va? Kolla nu när man bygger upp ett slott. Och så var det inga skott. Nej, är det superskott? Ah, man, nej, den laddar om bara. Jaha. Nice. Ja, nej, så nice var det. Han stod helt öppet och byggde inte. Han har ett skott i vårt. Ejo. Sex baden. Nu har jag 3 AV-skott kvar. Jag kommer droppa. Jag har skitmycket borta. Alltså. Glöm inte att lämna en like på videon. Tack så mycket, Kasper. Glöm inte att prenumerera om ni är nya också. Jag droppar. Jag kan stacka dem, alltså. Mini-shieldsen. Ja, gör det, mannen. Jag har också en plats ledare, alltså. Jag tar fort i bandagen, för sig. De är inte dumma att ha med sig, alltså. Nej, men man vet inte hur det blir med stormen, liksom. Det är ju ingen värld att dö i stormen. Det kommer såhär fyrig kills, liksom, eller? Ja, men faktiskt, det spelet som Fortnite är onödigt att dö i stormen. Alltså, typ såhär PUBG, liksom. Man bara hittar ingen bild i kört. Men alltså... Här, så det finns ingen ursäkt för att dö. Nej, verkligen inte. Eller ibland har vi otus klart. Det var såhär, droppar Moisture Mire och hamnar uppe i Pleasant Park, men... Prosit! Tack, bara. Sen ska man köra en shopping cart också, som uppdrag. Just det, ja. Ja, jag ser den framme. Hallå. Ja, nej. Den är... Var? Var? Ja, den är precis uppe till höger, ser du? Men jag tittar utanför cykeln, alltså. Är det värt det? Är det värt det? Vi lär ju hitta en till, eller? Ja, det tänker jag också. Jag tänker vi tar en hopprock och kör in. Nej! Nej, stormen! Nej, skit! Nej, inte mitt underhoppe! Det var det jag tänkte. Slut i fem! Nej! Åh, skit. Jag tror jag skulle klara mig, alltså. Det gjorde jag inte. Det var rip. Det var riktigt rip, alltså. Och det står en här framme. Gör det, vart då? Precis nedanför berget. Och här är loot och det är fest här, alltså. Och uppe på berget med. Är på berget, alltså? Bakom oss. Oj, vad jag missar! Ja, välkommen till klubbanan. De snodde han. Alltså, jag har en lila skara, men jag vill bara hålla nästan min farm, alltså. Vi kör på det, för tusan. Alltså, undrar om de är på väg ner mot oss, alltså. Eller om de bara sprang iväg. Ja, bra fråga. Ska vi bara hålla ground lite, kanske? Ja, där såg vi personerna. Yes, den plockar vi. Ja, de är... Jag ser den där borta till vänster och så hugger trä. Oh, vad nära alltså. Det var, alltså. Det är jävla fint, mannen. Är vi... Ska vi jaga, eller? Ja, jag känner det, va. Ingen idé att stå här, bara löken. Ja, jag är ju jävla sniper, jag står med min farm och bara brutt, brutt. Brutt, brutt. Kommer ju ingenstans. Är de fortfarande kvar uppe eller? De är ju rensat varenda trä som finns här. Ja, Johan, jag tror det. Vad träffar han mig? Uppe berget igen. Han finns inte längre. Nej! Alltså, vad synd. Pappa, okej, nej, vad taskigt. Jag bara såg att sitta och sakna Batman såhär, och sen så bara... Ja, man såg ju bara huvudet på honom typ. Ja, det var en snygg kille, alltså. Riktigt fin kille. Jag tar en rocket här uppe faktiskt, jag. Ja, men kör det, jag har lite skott med, tror jag. Ja, nice. Är det 2 live? Nej, han är inte live.
vill du börja ta? Jag är bakom dig, jag har jagat dig, nu får du droppa skotten till dig. Jaha, det är det. Tack, okej, men tror du folk fortfarande tittar Taurus eller? Ja, eller det bör ju vara någon där, eventuellt uppe på bergen bakom eller så. Ja, ja det är sant. Jag har en launchpad. Fick från snubbar innan du stack. Ja, jag har också. Det är fan inte dumt alltså. Nej, det är inte. Vi använder för att hamna någon macka, för nu börjar bli cirkeln bli rätt liten och mycket folk har alltså. Ska vi ta oss vevan igenom tiltet bara för att ta de här flaggorna i mitten? Det kan vi göra. Hur många flaggor har du? Vi tog ju, ja, vi tog ju bara en, men jag tänker den och Shifty eller något kanske vi är klara. Alltså den, tiltet, Greasy och Shifty, klarar vi dem så är det lugnt. Ja, det är bara tre. Och vi har ju en varsin. Är det inte fyra? Nej, jag tror att det var tre. Ja, kanske. Du, här är en vagn bakom oss. Kom. En vad, sa du? Shopping truck. Ja, oh, nice! Let's go! Fick du challenge, eller? Charles, fick du challenge? Ja, yes. Ah, nice. Där var här inne. Nej, den flaggan. Ah, ja, just det. Missade. Och det nya alltså, huset med, jag har inte kollat på det. Den är läskig alltså. Någon som satt nere i våningen och gömde sitt hörn och bara hoppade fram en shotgun och dödade mig igår alltså. Kissa på mig. Det kom lite kiss. Ja men alltså, jag kan inte ljuga liksom. Alltså, men nu så jävla rass, han bara satt i trappan. Jag bara slog ut såhär, precis dödat en snubbe. Bara, det känns nice. Och så bara, han bara, hello. Så jag bara, det var inget jag kunde göra liksom. Folk motskifte någonstans? Ja, där ser de bygga. Sorry. Nej, jag såg inte var. Mitten. Jo, mitten. Ja, jag ser. Men vilka fightas de mot i frågan? Wee! Kör du... Ah, var det en launchpad? Det såg inte. Jag bara springa över den. Okay, en är på väg upp mot där. Berget. Ska vi gena på detta hållet, eller? Jag tänker över det, va? Och sen så kan vi gå ner lite senare. För det verkar ju berget alla uppe på att fightas. Typ. Ja, kolla det här med att det skottas. Nu händer det grejer. Är du med? Vi är lite tajt med cykeln, men vi har ju två launchpads, så vi gick ju din och runt på det sättet. Nej, skit! En där nere också, precis under honom. Uh-oh, hej då! Nej! Där fick han. Ja, oh, förlåt, jag trodde nästan jag snodde. Nej, det är lugnt. Och där är hans. Det såg jag där nere. Ja. Alltså jag provar alltså... pistolerna. Åh! Slut på skott, visst. jag fick båda 66. Bra jobbat, var det? Ja, oh, gud. Det var kaos alltså. Ja, du såg jag börja springa alltså. Du gick inte att komma ikapp av mig. Snabb som fan. Halvfisk alltså. Kolla på det här. Woop! Du behöver inga minis, men däremot jag behöver lite bandage om du har något extra. Det finns bandage. Ja, det ligger. Jag droppade mina innan så att... Oj, jag är ju 1000 skott, alltså vad är det som händer här? Dammsugan L22. Nej, men alltså jag har ju fullt med hockey, så jag gör allting nu. Det är sjukt riktigt. Det har ju märkt annat på dammsugningsskri, alltså. Nej, sjukaste. Oj, jag måste börja röra svanen. Vi drar! Vi drar, bubben. Med bubben! Åh, du, vi kanske hinner förbi... Vad heter det? Storkilarna. Ja, det ligger typ tre stycken alltså. Jag plockar med den. Jag droppade minisarna bara. Kolla snabbt, kolla för att hitta shifty grejen. I så fall kan vi klara skiten, ifall det finns en pinne här. Nej. Nej, jag ser inte heller. Varför finns ingen flagga här alltså? Det ska ju vara i alla platser där... Alltså med namn, ja. Med namn. Det är ju här då. Shifty shops. Hmm. Där, här uppe, bakom. Ja, oh, där, nice. Klarar vi det. Ja, den gömde sig alltså. Tjena Micke. Så. Tjena Micke. TSB okay, Micke, han vet vem det är. Ja, oh, det är Micke. Yeah. Han är legend alltså. Yeah. Du, det är bara Greasy Rogue Partner, sen är vi klar med challenge alltså. Ja, oh, var det fyra? Jag glömde kolla nu. Ja, oh, det var fyra, ja. Men ska vi klubba Greasy eller? Ja, varför inte? För 1000. Du ser det. Yes, jag ser ljuset. Okej, okay, folk där uppe på trägrejen bakom och folk i den där metallsaken
Och jag tänker vi bara drar hit och sen så drar vi ut upp på berget igen alltså. Ja, jag är på. In i cirkeln. Det är eller vänta, direkt, det är tre pers kvar alltså. Åh jäklar, ja. Är båda ja, teamen då, här framme då? Alltså vi är där uppe igen då. Han är ju precis här bakom, ska vi bara pusha på eller? Ja. Oj, oh, han heter med. Han får ju, han mår ju dåligt alltså. Han hoppar in. Han är nere i källan. Jag håller på att få snöva upp lite. Här kommer. Jag fick han. Snyggt mannen. Pickar du liksom? Okay, då är det två pers kvar alltså. Ja, det måste ena, ju vara de uppe på berget. Jag tror båda två där. Jag ställer mig och tar en... Matkastan är läskig. Ja, den låter ju något fruktansvärt alltså. Alltså den gör ju det. Är de där i tegelhuset? Båda eller? Två, ena med sniper och ena med granatkastare. Ja, där uppe. Jag tittar åt fel håll. Ja. Så då blir frågan hur jag får ta dem alltså. De måste ju komma till oss för det. Ja, oh, jag träffar gärna. Ja, oh, du han de går där. Träffar de 25. En hand där bak är riktigt låg alltså. Eventuellt mot stormen eller? Bara få inte hamna utanför. Ja, ska vi ta någon nollspel eller? Jag vet inte. Vi kan ju springa här bakom egentligen faktiskt. Ja, för sig. Wow. Pika då. Ja. Är han nere eller? Crouchade. Ja, han doppar ner. Han bildar en liten grej tror jag. Ja, han är precis framför. Men nu är det farligt för att de lyckas downa någon av oss alltså. De pushar nu. Ja. Jag backar mot dig. Ja, måste vi ta en lagspel eller? För nu har de granatgasset som skjuter. Ja, jag är på. Aj, den träffade mig. Aj. Åh, du träffade den med rätt bra. Fan är bakom då. Jag droppar den precis bakom. Hoppa. Woho! Nej, jag missade! Åh, han träffar mig i luften. Jag är låg. Jag skadar dem. Jag håller dem. Vi försöker hålla oss mycket grann. Ja, jag tar... vad heter han? Shield. Jag gör det, mannen. Uff. Nu försöker jag hålla dem utanför zonen då. Får vi vinna matchen, mannen? Kom igen. Ah, den där gjorde ont. Fetaste... Åh, stormen. Vad rädd jag blev. Åh, skjut ner dem. Oj, förlåt. Jag tänkte framför dig. Ja. Nej, hur är det miss? Har du några bandage eller? Nej, bara miniskölda mannen. Crap. Ja. Yes, knockar den. Ja. Så bra. Jag är så på gräsgrejen. Jag behöver minis. Okej, du får håll carry fire på den här grejen. Så rocket gör. Ja, jag ska så bara jag ska bara lägga innan min revive alltså. Sådär, fortsätt alltså, så pusha på. Yes. Man skjuter tiden. Jag tror de är inne i huset. Ja, jag tror också det. De har droppat ner där. Ja, jag tror det. Jag hänger med dig nu alltså. Ja, där. Är ni uppe på taket? Är de revivade eller är de? Ja, det är nog. Eventuellt. Nice boy! Snyggt! Ja, den där sniper mannen, den som jag avgjorde spelet alltså. Hade inte fått in den, hade inte... Nej, det var lite knivigt där var det alltså. Ja, men det var såhär, vad skulle vi göra? Det var bara jobbigt läge på alla sätt och vis.